defending it into a wall line. Yep. Information. Okay. Zit dan een knop aan me? Jag är på fel sida. Det är lugnt, jag har tanten med mig. Ja, hon kastar. Hon missar. Jag är snabb. 2.30 är vi på. Och visst, den är fan tiden börjar. Ja. Jag har inte kollat kemirummen. Made your way to basement to find paper. Spring fort, spring fort. Vi kan slå tiden om vi är snabba som fan. Mm. Jag tror vi kan ha slotten. Ja, då, så är det. Vad säger vi? Avslutar vi där för ikväll. For a second, bro.